Tjingelångan och välkomna till en ny video. Ja, det är väl kanske inte jag som är star of the show den här gången. David, vad är det för något vi ska göra? Vi ska testa min nya bil. Jajamensan, och i den här videon så ska vi köra också ett prototypschampo. Så häng med och så får ni, jag vet inte fan vad det blir för video. Men vi ska i alla fall tvätta Davids bil. Ni vet, ni som följer oss på sociala medier, så har jag skrivit lite om det här. Och min tanke är att vi ska byta ut vårt vanliga Purify till en ny version som även klarar att få bort lite så här waterspots. Ni vet när man har så här hydrofobisk yta. Nu är det här, det här kommer vi få bort hur enkelt som helst, det som är på Davids bil. Men det är ju mer hydrofobisk yta man har, alltså vattenavstötande yta, så vet ni att det samlas vatten, och i det så kan det finnas kalk och mineraler och allt möjligt. Och så bränner det fast i lacken och så sitter det som berget. Och vi har ju våran Apex Plus som man normalt sett använder. Men det här är tänkt som ett schampo med ännu mera ryt i liksom. Så att det finns ju såna här på marknaden, så det är inget unikt så. Men den innehåller då liksom ättiksyra och bara mer knuff i för att få bort de grejerna. Och självklart ska det fungera som ett vanligt schampo också. Men mer som att man typ nollställer lacken. För på Davids nya bil ska vi lägga... vaxet. Jajamensan. Och nu har vi bara sagt att du har en ny bil, så ska vi kanske börja med att berätta, ja, och visa bilen. Det kan vi göra. Och sen så ser vi till att tvätta den och göra det nice liksom. Grymt. Så ska jag backa av bort lite då, så... Jag vet inte. Det är i alla fall en A6. Exakt, en Audi A6 från 2006 tror jag, om jag inte har fel. Eller 7, jag kommer inte riktigt ihåg. I alla fall en Audi A6 med typ all utrustning. Och ja, vad ska man säga, typ det hjärtat i bilen är väl det som är roligt. Ja, men det som är så jävla unikt med den är ju det som är under huven. Det är ju säkert många av er Audi-nördar ute som har sett det innan. Men jag tycker i alla fall att det är jävligt spännande. Alltså, det som gjorde att jag valde den här och inte en annan A6. Tada! Det är V8 under huven. Så att, ja, det är bara jäkligt skön drivlina. Typ 350 hästar någonting. Så att, det ser ju sjukt lättmäckat ut ju. Ja, men det är inte jag som ska mäcka om. Nej. Det är något korsande. Och sen ska vi tillägga så att de som är jävligt skarpsynta nu har ju sett den här bilen på en video tidigare. Precis. Så det här är ju våran polare Niklas gamla bil då egentligen. Så vad fan, så vi fortsätter runt. A6 med en V8. De här A-smutta 19-tummarna och M-hjulen. Jajamän, de jagade han jäkligt länge, så att jäkligt schysst att han slängde med dem. Ja, och den är ju på luft. Exakt, luftfjädring och ja, nu är det inte svin. Rent här vi får. Nej, men det är det vi ska fixa. Ja, exakt. Så kolla den här härligt jävla sköna gubbspesen, men som exakt ändå är så jävla rätt. Så en bjussig trärat, det är all utrustning med stora stereon. Alltså något jag tycker är jävligt coolt på en så gammal bil är att den har den här radar, alltså adaptiv farthållare. Ja. På en bil från 27 liksom. Det är asballt tycker jag. Jo, men det är så här skitnice skinn, den är ju ruggigt fräsch. Vi känner ju till historiken och han har ju tagit hand om den som det skulle vara sitt lilla barn liksom. Exakt, så att, nej men svinkul, jag är asnöjd. Bara asnice och cruisa runt i liksom. Ja, men precis, så att vår tanke nu med den här lilla videon är att vi testar nya schampot, det är fortfarande prototyp. Ja. Jag vet att Janne har provat den version vi gjorde så innan. Så vi vet att det inte är lacken för att säga. Nej, men precis, så det funkar. Så vi ska liksom börja, vi kör med alla stegen som vanligt, med avfettning och sånt där. Tvättar av den och sen tänkte jag att vi avslutar med Magnify-vaxet då. Ja, så det blir lite nice skydd nu under sommaren. Exakt. Och bara blir lite mummig. Så planen i den här videon är bara minta upp Davids nya V8 Ride. Det här frågar ju alla om i varje video, såna här nitrilhandskar. Är det här något ni tycker vi ska börja sälja eller? Så får ni ju hojta. Det här är typ de skönaste. Ja, de är så jävla bra. Man blir liksom ingen fuktig om händerna. Nej. Heller. Utan de är ju, man blir ganska så här torr och nice. Men då börjar David med lite kallavfettning. Egentligen David, kanske du inte hade behövt det nu, eller? Skitsamma. Nu gör vi det som man ska, för nu är det fan mitt i sommaren. Men skitsamma, vi ska göra en redig jävla tvätt av den här så att vi får på med vaxet sen också. Så vi kör lite kallavfettning och typ upp till dörrhandtagen, kör i fälgar och sånt. Och sen så bombar vi på med lite Relief, alltså en flygrostlösare. Och sen kanske vi kör alkaliskt ovanpå det, eller? Exakt. Så där, medan David blandar lite alkaliskt så kör jag på lite flygrosslösare, eller ja, alltså våran fällrengöring egentligen då. Så duschar på lite och så låter det dra en stund och sen spolar vi av. Och så kör vi även lite på Los Lacos. Nu tror inte jag det här behövs, för David gjorde det här för inte allt för länge sedan. Här ser ni när den börjar reagera då. Och Reliever är pH-neutral och syrafri, så det är inga problem att köra på borstad fälgar eller krom eller något annat sånt där, utan vi har ju bara en. Och det blir en kemisk reaktion när den reagerar med metallpartiklarna, så blir det lila. Och kolla här faktiskt, jag vet inte hur bra det syns på filmen, men fan.
Lila är det band med på bilen också. Ja, det blir ju alltid såklart när man bromsar så flyger upp liksom. Men vad säger du? Ska du blanda lite extrakt? Ja, det har jag redan gjort det. Ja, men ska vi bomba på lite extrakt då? Så kör vi. Och sen så spolar vi då. Normalt så kan man ju köra också med penslar och sånt där. Och vill man nu lägga däcklans och sådana grejer, vi ska ju göra det såklart när vi har lagt extrakten. Det är att vi ska borsta däcksidorna så ni får bort det här bruna och skiten som sitter. För då kommer också däcklansen sätta sig mycket, mycket bättre sen. Men däcklansen gör vi ju sist. Är du nöjd med bilen nu när du har haft den ett tag eller? Den är svinhärlig. Man märker att motorväg är ju där den liksom hör hemma. Ja. Jag tog den ut i landet över en helg och det är ju där den är som skönast då. Både åka i och köra och det är då man inte märker av heller att det är en törstig V8 som man gör när man kör till jobbet. Nej, där. Precis. Ja, men det är skitnice. En mullig. Ja, verkligen. Och det är S-Line och sådana grejer på den. Ja, det är S-Line, Keyless Go, alltså... Fan, Keyless från 2006 eller 2007 eller var ni ifrån? Idag så är det ju inget speciellt, men... Nej, men då har det varit det. Så det är både Keyless alltså, för att gå in och för att starta bilen. Ja. Och här har ni det jag snackade om tidigare. Borsta lite på sidan och sådär. Och känner man att det sitter som berget i fälgarna så är det alltid nice att köra en liten hink med vatten. Med lite shampoo i kanske och sen borsta. Och lite som jag alltid säger. Beroende på hur mycket smuts och så det är, alltså när du ska börja pensla på fällen, så kan det vara ett bra alternativ att duscha innan. Så man får bort stenar och sand och sånt där som sitter, så slipper man liksom repa upp fälgarna. Så det beror lite på om man har finaste gå bort fälgen eller om det är liksom tjänstepulkan med någon 14 tums rostiga plåtisar liksom. Så det får ni välja själva. Men David penslar på däck och sådär. Nördigt noggrant och få bort så mycket som möjligt, så kommer ni minimera risken att få repor, för det vill man inte ha i lacken, det här tråkiga jävla tvättsolar och sånt. Så om David nu spolar så tar spola ordentligt, börja nerifrån och upp, in i skarvar, kanter, runt, kanske gå om en gång till, kör uppifrån och ner så man är verkligen säker på att man får bort så mycket som möjligt. Men sen kommer ju schamponeringssteget och då är det ju liksom det första steget, eller egentligen en av få steg där du verkligen berör lacken. Så gör nu spolningen ordentligt så kommer ni tacka mig senare. David, du håller i det här nya typ, någon form av reset-schampo. Exakt. Och det jag glömde att nämna tidigare är att det är nu helt märkningsfri. Det är just alltså ingen, ingenting som står på den liksom, eller någonting sånt, någon varningssymboler. Sen så brukar såna här vara lite mindre dryga, så vi har inte räknat på något blandningsförhållande. Nej, men vi har inte räknat ut det ännu, så vad fan, klucka i lite då, så ser vi vad som händer. Jag tror Janne tog inte så mycket, va? Ja, men det blir väl bra. Typ en halv centimeter eller någonting. Och det här är ju faktiskt första gången jag själv testar den, så... Jag såg att Janne testade. Ja, men precis. Man känner att det luktar lite som Apex Plus. Det luktar lite så här ättiksyra. Luff upp som vanligt. Ja, prova då. Okej, lite. Jävlar, skum var ju bra. Det verkar vara bra skum. Fan. Ja. I don't know. Vi tar varsin handske så kör vi. Och som vanligt raka, snajdiga drag. Fan, bra skit. Kanske inte något så här supermaffigt skum. Nej. Men så är det jävla glid. Men tanken är ju inte att det här ska vara någon så här värsta show-off-skumfestivalen. Utan den här ska ju typ resetta ytan. Få bort kalkfläckar som är grejer. Resetta ytan innan man ska lägga lackskydd. Ja, men typ innan man lägger magnify, refract, amplify. Nej. Skummet sög ju gammal purjolök alltså. Ja. Det var ju fan ännu värre än typ Purify S+. Exakt. Men så att vi ska kunna kalla det Purify tycker jag inte i som det är i rådande form. Jättebra glid. Skön yta på. Man ser också... Kolla här nu David, du hade ju värsta avridningen innan på huven. Ja just det. Kolla, det är för fan ingen avridning alls. Funkar ja, men då funkar det ju som tänkt i alla fall. Jävla killeschampo alltså. Nej, men vad fan är det? Världens avrinning var väl att säga. Men du hade i alla fall lite avrinning innan. Ja, exakt. Jag hade mer än vad jag har nu. Ja, nu är det fan minus avrinning alltså. Vi får se när vi spolar om det blir någon skillnad sen liksom. Men just nu nolla. Och det är väl i och för sig lite tanken mer också. Ja, men då har jag ju fått bort allt
Ja, men det är så här hydrofobiska och det, så när man typ vill börja om på noll. Men åh, så då vi kan ta fyra schampon. Nej, det blir kanske lite väl mycket. Men det här kanske skulle kunna vara så något additiv man köper då. Alltså man köper det typ i koncentrerad form och så får man bara späda ut det efter behov eller köra någon gång ibland. Alltså inte ha det på typ en halv liters flöra. Vad tycker ni? Ja, men kommentera. Down, jag vet inte ens vart jag är med kameraskrället här någonstans. Nedanför. Nej, men vadå? Alltså typ om man har det som en liten så här 100 ml eller en 200 ml flöra. Och så har man det som ett så här nödschampo. Eller typ, ja men innan polering och så. Eller, fan vad cool. Ball effekt i och för sig alltså. Så här snackar man om att bara börja om på ruta ett liksom. Ja, ja, men skummet var ju... Ja, det behöver vi inte, kanske inte skryta med just nu i alla fall. Nej. Men oavsett prototypfas, mer kul att testa hur det fungerar. Nu spolar vi av, och sen torkar vi bilen och sen är vi fan med redo för Magnify-steget. Jävligt skönt, alltså konstigt skönt att använda trots att det var noll skum. Exakt, bra glid, sen så kanske... Och sen så bara innan alla, den här duken använder vi inte på lacken sen, eller hur? Nej, precis. Nej, precis. Vi kör en egen liksom på, för dörrgångar och sånt där. Och jag brukar normalt sett, om det är smutsigt och så, brukar köra lite Apex eller Apex Plus. Ja, men nu ser det ganska... Men det ser fan crisp ut och hot and fresh alltså. Men alltså, det blev fett jävla bra glans. Det känns som alla så här mikrogrejer som ibland kan vara kvar. Nu körde vi dock alla avfettningssteg och sånt, så det kanske är lite... Det var väl inte det tuffaste objektet så, utan det var mer bara lite första intrycken av det, men båda har ju gått för framtiden oavsett, i och med att den är helt märkningsfri, och det är ju det vi ska gå över med alla produkter. Så att mer också för att visa att man kan, och fan, glansen var ju verkligen inget att whine över alltså. Kolla taket här. Jävla silvrig bil liksom. Men fan... Ändå lite sådär fan nice. Alltså, nice det, jag fan, ser typ men... ingenting som är... Ja. Lite mer skum. Ja, mer skum. Ingen snack om saken alltså. Det var ju helt sämst. Men annars, nej. Men vadå? Vi är ju tidigt in i skedet. Så att så här tidigt brukar ni inte få se grejer. Nej, exakt. Ah, ja. Men nu ska vi torka ner och torka ut och allting så det inte droppar. Och sen så ska vi på med Magnify-vaxet. Och det är ju världens enklaste produkt. Låter vi det dra på och så bara blir det fräscht. Ja, men sådär då. Då ska vi sätta igång. Nu har du hunnit torka en liten stund och sådär. Jag måste ju dock säga att fan vad oväntat jävla... plankt det blev. Ja, som sagt, prototypshampoo. Men det blev jävligt bra ös i glansen ändå, så vi får se hur det blir med vaxet. Men oavsett, nu har vi ju inte någon vidare skydd överhuvudtaget, så nu ska vi köra på Magnify-vaxet. Här har vi lite Magnify-vax. Sen är det faktiskt lite så när det är de här med 100%, alltså det är ju riktig kanuba, det är ingen syntetiska grejer. Och sen så med plated silica oxide, och sen så har vi boostat på den lite till. Så då blir det lite från batch till batch. Den här gången så blev det lite mjukare än vad man kanske har haft tidigare. Men då är det supersimpelt, det är fortfarande samma typ av produkt. Så det är egentligen bara smeta ut det i lilla padden och sen så kör vi på. Så att ni har ju sett innan, supersimpelt. Ja, nu skulle jag egentligen ha, ge mig en sekund så ska jag... Så, nu har vi i padden. Nu försöker jag göra med vänsterhanden. Men jag brukar alltid köra i cirkulerande rörelser så att man verkligen kommer ner i och fyller igen de här tvättrepen och sånt. Dels så att man vet att man har applicerat ordentligt, men att man verkligen så att man får in det från alla håll så man kan nyttja de här filleregenskaperna. Men det är inte så mycket svårare än så här att jag och David tar varsin pad, kör över hela bilen och sen så torkar vi av och så kanske vi kommer tillbaka med någonting mitt emellan. Då ser ni ju David kör samma procedur liksom runt. Och ni behöver inte vara rädda om ni kommer på någon gummilister eller krom eller något annat, för det är ja, inga konstigheter. Vad säger du om att sista batchen här nu var lite mjukare? Alltså det man märker ju ingen skillnad när man lägger det. Det spelar egentligen ingen roll alltså, det är lika lätt att lägga. Ja, men precis. Man får bara tänka efter när man doserar och så. Man, alltså det är ju fortfarande sjukt drygt så att... Ja, det är ju inte mycket som behövs alltså. Och den där klutten som jag visade där på, det har ju jag tagit till hela huven och båda framskärmarna. Men det här momentet kanske vi inte behöver filma i 3 timmar då, för det är ju ganska... Jag har ju visat det förr. Det är men bara... jag var, liksom, var noggranna med det här nu. Lägg ett tunt lager. Om möjlighet, stå gärna inomhus så att det får härda ordentligt och så. Men man kan göra det ute när det är en bra dag. Men stå inte i solen. Alla de vanliga grejerna så liksom. Och sen så gärna att det får dra en halvtimme, 40 minuter någonting. Det är ju lite beroende på värme och så också. Är man själv, då brukar det ju vara typ när man har kommit runt hela bilen, då är det liksom dags att torka av det.
Och sen så måste ni ha några dukar, för att det blir ju alltid lite fetare att lägga vax. Så man kommer gå åt lite fler dukar och... Jävligt basic produkt att använda. Ja. Sjukt enkel alltså. Så att, jag och David fortsätter hela bilen och så torki. Det här kan ju vara ett bra tips, framförallt på typ en silvrig bil och det är lite svårt att se vart man är eller har varit. Fan, jag har dålig vidvinkel. Men jag brukar dela upp dörren, så att vi delar upp dörren i 4 sekunder. Jag får fan backa undan. Dela upp den så här, en ruta där, en ruta där nere, en ruta uppe till vänster och en ruta till alltså nere till vänster. För då vet ni vart ni har varit, så liksom börja kanske dra ut så. Och så fyller man hela den fyrkanten, så går man på nästa och så går man på nästa. För det är ju viktigt att man är noggrann och fyller hela dörren så att man inte missar någonstans. Kolla här då, jag har kört lite Amplify som quick detailer på fälgarna. Skitnice, man får bara lite extra skydd. Man har duschat ut det och sen har torkat av det. Och sen så bara buffar jag med typ en fräsch duk. Man kan ju såklart använda någon annan duk om man vill göra det också. Men det är skitnice. Så får man lite extra skydd och allting sånt innan vi sen ska lägga däcklans. Är det time eller? Jag tror det. Vad kör vi då? Tar vi några fluffdukar va? Fluffdukar. Det tycker jag det är ju bäst, för det kommer ju vara ganska mycket som man ska plocka bort. Ni ser ju att, jag vet inte hur bra det syns på kameran. Men det är i alla fall som en hinna som ligger, och kör vi med fluffdukar så det är rätt mycket som ska av liksom. Det blir mer än om man lägger bara typ en quick detail eller någonting. Så egentligen bara buffa nu med lite fräscha dukar och sen så kanske vi får se efter resultatet. Ja, precis. Och det gamla hedliga då, jag brukar vika dukarna så man vet liksom, då har man en yta att plocka upp med, en att buffa av med. Och kanske det bästa är att ha två dukar då, så att man, för det kommer nog gå åt mer än en duk liksom. Men det är ju så jävla enkelt att torka av alltså. Så första vändan så liksom buffar man av, sen vänder man och kommer igen så att man verkligen vet att allting, så man gnuggar upp och gnussar upp det sista liksom. Där ja, så lite däckglans bara för sista finishen. Som sagt, det är ju alla små detaljer som gör helheten. Så det är bara att använda en av våra sådana här applikatorer. Lite refined i den där och sen gnugga upp. Och sen, om ni får några överflöde som jag typ har här, så tar ni bara en duk och torkar av. Nej men vad säger vi? Tada! Färdiga! Ja, fan vad nice det blev. Ja, det är... Resultatet talar väl för sig själv. Ja, liksom. Men verkligen. Det... Men nu har vi ju kört alla stegen och jag höll ju på att babbla innan om att jag tyckte att det var så jävla blankt av schampot bara. Men hallå, det är ju en helt annan grej. Ja. Kolla över skärmkanter, allting sånt. Ni såg, jag körde lite Amplify på fälgarna. Jag har lagt lite däcksglans, jag vet inte om det är... Ja, just det. Du har det ju blev lagt på Final Cut, så jag försökte filma det. Lite refined. Men det blir skitbra, David. Alltså, silver är alltid svårt att få så här poppa, men den har sjukt skön wet look. Jag körde faktiskt Amplify som quick detailer bara på rutorna. Det är inte nice. Jo. Ja, ser skitfräscht ut ju. Ja. Så, men jävla gött resultat. Vi avslutar med Magnify-vaxet. Vi säger väl njaj på prototypen på schampot. Lite kanske. Kvar. Lite ja, men det är fan lite kvar. Men vi kör en sån här inflygning. Men det blir skitbra. Alltså i verkligheten ser det verkligen mega nice ut. Så hoppas ni gillar videon och Davids V8-bil. Jag gillar. Men den är skitnice. Kommentera, gilla, prenumerera, typ det vanliga. Typ så ses vi i nästa video. Ja, hej då. David, är det någon mulligt V8-ljud eller? Nej. Nej, det är ju fan inte det. Det måste ju åtgärdas alltså. Nu är ni på. Nej. Hoppas ljuset nu gör det rättvist här. Jag är ju inte någon, jag är inte Kevin på kameran. Jävligt stekigt alltså. V8 spinner som typ som Jarlsson. Bra jobbat, David.